Här har vi alltså slaget vid Narva. Och ungdomarna här undrar hur tusan det ska gå. Svenskarna ligger risigt till. Det är 3-1. Så knappt 10 000 svenskar ska försöka styra upp det här. Och ni ser, de forsar fram under fanan. Och redan här i stridens början så har massor av ryssar fallit. Och svenskarna, ni ser, de rusar, de kan inte få nog av det här. För de känner att den ryska fronten har störtat igenom på inte mindre än 2 ställen. Så de vet att om de bara följer fanan som ni ser här borta. Karl XII:s tappra här. Och ni ser hur ryssarnas fort har gått i eld. Svenskarna kastar sig lite hungriga lejon in här. Och ryssarna bara darrar lite här. Och deras gästtrupper, de skjuter lite huller om buller. Hans värja har gått av. Och ni märker att de här ryska vargarna har gått av. Och det är för att det inte är svenskt stål. Ni förstår vad jag menar. Och här har en tapper svensk. Han är liksom redan framme vid en av de ryska kanonerna här som försöker. Och det är inte en enda svensk hittills som har stupat. Det är ingen stump. Och sen blir det seger här. Ja.